moral. Välkomna till nyhetspanelen som redan har snackat igång just nu på temat småkryp på sensommaren. Men vi kastar oss in i debatten kring Johan Akelius krönika med rubriken "Det verkar ha blivit mycket svårare att växa upp". Och om jag då kanske lite burdust sammanfattar det här så yttrade du dig kring det ökade antalet anmälningar mot sexuella trakasserier på festivaler och undrade om detta inte egentligen handlade om vanligt tonårsfummel. Det senare citat. Det var inte budet, men okej. Mm. En del av det i alla fall. Ja. Nej, alltså, grunden för den där texten var att året började ju med att tidningar inte hade skrivit om förra året sån här We Are Stockholm, där förekom såna här gängtrakasserier. I rädsla för att man skulle hänga ut unga ensamkommande flyktingar. Då skrev man inte om det. Och sen så blev det en debatt om det, varför har vi inte skrivit om det? Och då började man skriva väldigt mycket om det. Och sen så kom den här säsongen. Och då handlade det i stort sett varenda artikel om varenda fest i hela Sverige om det här. Och då tycker jag att om man lever i ett medieklimat som slår så otroligt snabbt. Från att man inte rapporterar någonting som faktiskt händer. Till att det är alltid det man ska prata om. Då måste man ju liksom kunna resonera om vad handlar det. Så det var en mediekritik snarare än en kritik mot pojkar som tafsar på tjejer? Nej, det är väl, jag vet inte riktigt hur du menar nu. Alltså, det här var ju en diskussion om det här samhällsfenomenet. Att pojken inte ska tafsa på tjejer, det kanske vi kan vara ens om. Mm. Hur reagerade du? Om man ser det som mediekritik så kan det ligga någonting i det. Men i övrigt så tycker jag att det var ganska korkat skrivet faktiskt. Ärligt talat. Alltså, jag tycker faktiskt det är väldigt bra att tjejer anmäler de här sakerna. Alltså, det är det man kan göra. Och det är också så, i din artikel så har du den här idén om att det alltid har varit på det här sättet. Men det är inte riktigt sant, därför att våra värderingar och normer förändras över tiden. Mm. Och jag menar, det som uttaget ingen skulle anmäla 1952, det anmäler man idag. Och det är väldigt bra. Så att du missar den här historien. Du ser någon sorts evig tonårstid framför dig som har existerat sedan Jesu tid. Men så är det inte. Utan könsroller har ändrats. Mm. Och det här är ett uttryck för det. Och det tycker jag är väldigt bra att tjejer gör det. Värderingar har ju alltid förändrats av kaxiga människor som vågar säga ifrån. Och inte finner sig i att så har det alltid varit. Och att vuxna människor säger åt en att ja, men tjata, inte sopa det här under mattan. Utan man säger, men det här är ju emot. Mm. Men kan det finnas tonårsfummel i det här så att säga också? Är det irrelevant att ta upp ens? Liksom? Nej, jag tror att Göran är inne på något som jag tror är ganska viktigt i det här och som liksom är nästa steg om man resonerar om det här. Och det är ju det här med förändrade värderingar. För att ett sådant här problem som jag ser i den här typen av frågor är att vi sänder väldigt dubbla budskap. Om jag tänker på hur det såg ut när jag växte upp för 30-35 år sedan och jämför med hur det ser ut idag, så är ju både killar och tjejer, om man tittar på dem i tonåren idag, med extremt mycket mer segregerade i utseende vad det gäller kön. Alltså, tjejerna är mycket, mycket mer feminina, killarna är mycket, mycket mer maskulina. Det ska liksom rippas, vara stora muskler. Och så samtidigt ska man ha mycket mindre av könsroller i relationer med varandra. Och här finns det en kanske del problem. Finns en korrelation däremellan? Nej, men det finns en problem här att man sänder ut signaler från båda könen som säger en sak och sen ska man leva på ett annat sätt. Alltså, det finns naivitet i hur vi använder oss av könsrollerna och tror att det inte ska hända saker. Det gör det. Och vi måste börja resonera. Så ska man bara för att man klär sig tjejigt och sexigt ska man finna sig i det? Nej, men Caroline, det är inte alls det jag säger. Och det där är en sån ytlig nivå att diskutera på. Vi är alla överens om. Jag tycker man ska kunna gå naken, oavsett om det är eller tjej på gatan, och du ska inte behöva förvänta dig att bli trakasserad. Nej. Men man måste också kunna ta nästa steg och prata om hur fungerar det i vårt, alltså allt samvaro är signalsystem. Man måste kunna tala om det. Mycket, en artikel på signalsystem. Förstår man inte riktigt av din text kanske? Nej, men det här är nästa steg. Det kommer steg, du också göra. Det här blir liksom... Nej, men det sker ju en sexualisering av hela samhället. Det skett också. Ja. Som och det är råare. Porren är råare. Ja, tidigt talar. Och då går vi vidare lite på samma tema. Just till viss del i alla fall. Det handlar om debatten kring könsuppdelade idrottslektioner. Just i det här fallet så var det ju Skolinspektionen som godkände könsuppdelade idrottslektioner på en skola, muslimskola Al-Azhar. Och då väcktes den här debatten, varför ska de ha det eller ska de inte ha det? Är det att förstärka könsrollsmönster och så vidare? Och så vidare. Mm. Å andra sidan hade vi inte alla någon gång uppdelade lektioner. Men nu är vi återigen där, så här har det varit. Vi ska inte acceptera det bara för att det har funnits. Det här är otroligt fegt av Skolverket. Att på något vis uppmuntra och acceptera uppfattningar som finns inom en kultur om att kvinnor och flickor ska gömma sig. Ja, vad inte för sig. Unga tjejer måste kunna få springa på jumpan i shorts även inför pojkar och män. Liksom de ska ha frihet att forma sitt eget liv. Och nu säger Skolverket att nej, men det...
Vi bara accepterar det. Ja, fast jag försöker, alltså, skolinspektionen följer ju lagen. Alltså, när man studerar lagen så är det tydligen... Det går att få igenom sådana grejer. Så att de har inte gjort något fel i den meningen. Sen måste jag också säga för det första att det här med religiösa friskolor... Jag är helt emot det där. Jag tycker det är en skandal att det någonsin har... kunnat få etableras överhuvudtaget. Alltså vilken kris. Men skolan ger oss en enorm chans att ändra värderingar. Ja, det är det som skolan kan... Men det är ju alltså, det man blir lite orolig för här verkligen. Det är det här, när man på förskolenivå alltså separerar könen. Mm. Jag kan ju förstå om det är 15-åringar som ska spela fotboll. Liksom, att kan du förstå det? Ja, men okay, om det är 15-åriga pojkar och 15... Inte att de ena är bättre. Men kan man säga att det är du som är liberal, känner inte att det blir en konflikt där å ena sidan mellan att man faktiskt får klä sig och liksom bejaka sina religiösa vanor jämfört med att kvinnor ska få. Men här handlar det om, alltså, är det verkligen ett fritt val att man gömmer sig under en slöja? Tjejerna säger vi vill ha separerade klasser för att vi ska kunna springa fritt. Och jag som liberal feminist säger att det ska vi kunna göra i alla fall. Och nu är detta i svensk skola betalad av skattepengar. Och då har vi en möjlighet här att säga... ställa oss på tjejernas sida, se deras behov och deras möjligheter i framtiden. Men vad kan argumenten vara från Skolinspektionen då? De följer lagen, de kan inte hitta på egna lagar. Men problemet med det här tycker jag, det är ju det att man måste också titta på varför man skiljer könen åt. Alltså man kan inte bara titta på att det görs. Det, alltså, flickskolor och allt möjligt sånt här, skilda kön har funnits på alla möjliga sätt och finns kanske vissa avseenden fortfarande. Men det är inte oväsentligt skälet till att man skiljer på det. Alltså det här är ju, i det här fallet så handlar det liksom om att man ska etablera en kultur som sen ska leva genom hela livet, där könen ska skilja. Och det tycker jag, därför tycker jag att det här är ett stort problem. Mycket helt större rätt. Problem än till exempel om man har en flickskola under 3 eller 4 år och sen så går man ut i livet och träffas. Liksom. Man måste kunna ta det här steget bakom. Men då hamnar man i de här värderingsdiskussionerna som dessutom handlar om skillnader i religion och sånt här som ingen vill ta, och definitivt inte Skolinspektionen. Ja. Nej, precis. Då mesar de och fegar och väljer den enkla vägen med att tillåta. Men det här, kommer ju leva med den här diskussionen under överskådlig framtid, så här, för vi har många med olika religiösa tillhörigheter i det här landet. Tror vi, kommer vi gå med mot Frankrike till exempel? Eller vilken väg? Alltså, jag skulle önska att det blev en tuffare debatt om just det med religiösa skolor med religiös profil. Alltså, för att det är ett jätteproblem i sig. Sen när det gäller könsseparering, det finns ju ett ännu större problem egentligen, att det är många skolor i utsatta områden, så de studiebegåvade tjejerna drar in till andra skolor, så är det kvar otroligt mans- eller killdominerade skolor. Mm. Alltså det är ett mycket större tickande bomb än vad det här är någonsin skulle kunna vara. Och den diskussionen hör man ju aldrig. Och det är ett resultat av fritt skolval och friskolor. Verkligen. Alltså marknadsföringen av skolan. Och det där tycker jag är mycket större problem. Men kan det här som de bestämde nu bana väg för fler skolor som vill göra säkert så här? Säkert är det så. Vi måste stoppa det redan nu. För barn är inga sexobjekt. Vi ska inte acceptera att man ser 13-åriga tjejer som någon slags sexiga. Alltså jag har lärare som... För nu får vi den här debatten. Alltså jag tror att det kommer att slå stopp för den här typen av saker. Och varenda gång det har varit såna här saker, från att man ska liksom ha special könssegregerade simhallar till vad det nu är, så drar den här debatten igång. Och det är ju ganska uppenbart att det finns en väldigt stor antipati mot sånt här i Sverige. Jag tror inte det här kommer att... Det finns en poäng. Jag kan rekommendera att läsa de här gymnastiklärarnas, de som jobbar där, vad de säger i någon av lärartidningarna. Det blir mycket mer sammansatt bild när man hör vad de säger. Ja, vad säger de då? Alltså, de säger att det helt enkelt finns vissa fördelar med det och vissa nackdelar. Men de säger att pojkarna stör tjejerna. Ja, och då ska man uppfostra pojkarna. Vi klär på oss den gröna militäruniformen och pratar lite grann om värnplikten som föreslås återinföras igen. Lösningen på allt, precis. Och där kan vi snacka om. I alla fall, då var det inte så många tjejerna i lumpen. Det var rätt killigt och tråkigt. Men nu är det dags. Men det är intressant att det inte bara handlar om försvarsaspekten av vårt land och de nya hoten, utan också om segregation och så vidare. Ja, vad kan man lösa med värnplikten? Men det här är lite grann ett problem. För värnplikten har blivit någon slags sån här allt-i-allo-verktyg. Det finns liksom inget problem som man inte ska lösa med värnplikt. Och jag tror säkert att det finns ju en stor poäng med den här typen av tjänstgöring som handlar om att man får lära sig att man har någon slags
ansvar och plikt gentemot samhället i stort. Att vi liksom är ett kollektiv och det finns någonting sånt. Men det måste ju ändå vara så att en värnplikt, en militär värnplikt, måste ju baseras på militära behov. För annars blir det väldigt märkligt. Yes. Alltså. Och vi ska inte ha ett gäng där som kommer in ett år och sen lämnar. Och de gör det inte av frivilliga. Vi ska ha professionella soldater som är motiverade och som gör det här för att de är duktiga på det och får betalt för det. Att ha den här amatör... Nej, alltså, fast historiskt har det verkligen varit så att en folkförankrad armé har varit en viktig del av demokratins fundament. Alltså, det är livs... Nu ska jag säga så här att jag har ingen rätt att yttra mina frågor, för jag är värnpliktsvägrare. Jag sitter på kåk i 2 månader för att jag vägrar bära vapen. Jag är verkligen pacifist. Men hellre då en värnpliktsarmé än en yrkesarmé. Alltså, för det, du ska jag tvinga liksom, andra något absolut, som du själv inte har. Det är min linje. Men kan det ha något med säkerhetsläget att göra också? Det vill säga, det är klart att vi måste ha fler som bär vapen. Alltså, den promotivering till att det här kommer upp nu är ju att man inte klarar av personalförsörjning försvaret. Men det finns ju militära argument för det här. Det är ju ingen dum idé att väldigt många i samhället har någon slags basutbildning i hur man ska försvara sig om vi blir angripna. Det kan ju finnas en poäng med det. Men min ena 15-åring tittade på mig med stor fasa när vi såg nyheten och sa, ska jag göra värn? Men det blir också orättvist. Hon är den generationen som de föreslår. Men han kan ju vapenvägra då. Han har på kåken istället. Men det tändes ett hopp hos dig att det men det är ju ytterst få lite som kommer att göra fostran. Men jag kan också säga att livet på ett litet fängelse kan också vara ganska disciplinerande och uppfostrande. Nej, men snälla. Vad gjorde du? Sydde du potatissäcken? Nej, jag var ute och hugg i skogen. Sen på kvällarna ringde vi direktionens ledning för fängelse. Kom och lås dörren, vem som helst ska komma in. Vi avslutar med att titta på ett klipp som man spritser på internet. Det handlar om komikern Amy Schumers gig på Hovet här i Stockholm i förrgår och visa pattarna förekom då i engelsk version. Ja, där hon helt sonika reagerade så här. Show us your tits! Okay, wait. I want the guy to see the whole show us your tits, so come up here. It's too good. Come up here. Everybody point at him, so I know which one. Okay. And you're wearing a shirt that says I what? What does it say? Don't pretend like you don't speak English. You just yelled, show us your tits. Now, that's really cute. But if you yell out again, you're going to be yelling, show your tits to people in the parking lot. Because you're going to get thrown out, motherfucker. I'll show my tits when I want to. Like, what? Did you just yell out again? Oh, I'm sorry. Yeah, now it's time. Bye. Ja, Caroline, du har en konspirationsteori bakom detta. Det känns som det var planterat för ett sätt att visa så här ska vi tjejer hantera trakasserier och påhopp. Var det i sådana fall en bra plantering? Ja, det funkar. Mm. Jag kan väl se om den här killen åker med den och turnerar vidare. Det kan vara intressant. Ja, men jag skulle tro faktiskt att det... Han såg ut som en ung Jeff Goldblum. Han vet att känna igen. Hörrni, tack snälla för att ni kom hit idag och delgav oss era klokheter. Åja, ta inte is och jag är ju bara här en gång då, så jag måste ju fjäska lite, eller hur? Utmärkt, tack. Vi ska...